Hej på er. Hej på er. Hur läget allesammans? Välkomna till Smutsen. Spelades Stardew Valley. Jag ska ladda in där precis. Jag ville bara avvakta lite. Bara så, njuta av den här musiken som förs in idag 9 på hösten. Och sen dör musiken. Och vi ska göra dag 9 skulle ju regna. Vilket betyder att vi inte behöver vattna. Vilket gör att vi ska till gruvan. Jag kollade upp gruvan för att kunna börja komma åt guldår som vi behöver ha för att kunna tillverka massa saker. Så behöver vi komma ner till våning 80 och vi låg väl på 65 någonting ish. Sådär. Så det är väl typ en sak att göra. Jag sitter här med Stardew Valley Wiki. Ja, stardewvalleywiki.com och kollat upp så här fiskar överlag. De här unika typ kanske höstfiskarna, höstfiskar eller vinterfiskar om man säger så. Så vi ska försöka se till att lösa och plocka upp några sådana fiskar som ska vara i olika bundles som man säger så. Så att vi får koll på läget. Hej Marcus! Jo tack, det är bra. Lite trött, seg, så här. Jag brukar ju vara det, så att det är inget ovanligt. Och bara komma igång. Det är så, när man sitter i soffan och umgås lite så här, man tittar, man slöar, man går ner lite i varv och man sitter där och börjar gnugga ögonen eller ta sig en liten powernap. Men sen när man får komma igång och börja gamea och koncentrera sig lite på någonting som är kul och roligt, då är plötsligt blir, tar en stund och sen bara tching. Så vi ska ladda in det här och så kommer vi. Hoppas allting är bra med dig då Marcus och lövligt om man säger så. Så, det regnar. Jag hade helt rätt. Helt rätt hade jag. Jag har suttit och funderat också på om jag skulle ta mig lite tid att försöka organisera upp någonting. Som här har vi ju sap. Det borde vi ha på fler ställen. Jag tyckte att jag har sett frön på fler ställen. De där har jag sett på fler ställen. Om man plockar ut de tre och sen kan man bara organisera så att saker och ting ligger efter varann om man säger så. Det var lite så jag kände att bara försöka organisera upp det här. Lite bättre. Så där känns väl överlag att de flesta är efter varann som vi har olika där. Alltså om man är här inne så här. Stardew stream ju. Yes! Om du kollar boxen uppe till hör. Här uppe. Oj. Ja precis. Här har vi ju massa skräp. Vi hade inte fiskat upp allt skräp ännu, men nu ska vi göra det. Glassen har inte smält ännu heller. Vi har ju jättemycket sån här. Precis, här hade vi mer såna där. Och det. Så att jag ska försöka organisera upp lite här. Jag ska bara kolla. Vi tar en låda i taget. Vad finns det i den här? Överlag så är det lite byggmaterial. Och mining och en solros. Den kan vi plocka bort. En solros känns ju satans onödigt att ha där. Vapen känns onödigt att ha där. Och en dish känns onödigt att ha där. En dwarf scroll känns onödigt att ha där. Det övriga känns då gruvaktigt bortsett från vägen där. Aha! Det här går inte bra, Marcus. Du kan ju inte få pluspoäng. Men man organiserar då varje låda för sig, eller bara? Så vi gör vi så här. Så. Nu ska vi se. Ska vi plocka bort lite? Koraller vet vi att vi har någon annanstans.
Daffodil tror jag att vi har någon annanstans. Freshet tar vi bort. Freshet. Freshen. Freshing. Och totem och bugsteak. Här har vi då bara fiskegrejer. Ish. Men tack för tipset, Marcus. Då hade vi... Vi har tre platser kvar. Den går inte dit. Vi har ingen shrimp där. Ingen såna. En, två, tre. Så lägger vi dit dem. Vad ska vi ha här? Vi tar oss lite tid här nu. Här nu bara för att jag kände att jag hade liksom tappat greppet om... en stor dekorationsbjörn här. Så blev vi av med en fisk. Det var ju inte superbra egentligen. Add to existing stack. Okej, okay, det är några fiskar där som är lite tokiga. Yeah. Och här uppe fanns inga fiskar kvar. Tar vi add to existing stacks. För jag såg att det fanns fiskar här uppe. Utrymme i övrigt. Vi har blackberries, det hade vi där uppe, fast den var nog normal. Spiceberry, här hade vi ju inte plats för en daffodil. Junk däremot och en fisk. Den där fisken tar vi bort. För att få upp den. De här kan vi plocka bort. Och där hade vi halmgubbar också. Så. Det är lugnt. Du accepterar att du får pluspoäng idag, Marcus. Eller du ligger på plus en. Men det är en stream. Hänger du kvar hela så kommer du säkert... Någon kommer schabbla åt dig så att du får minuspoäng. Vi får se till att någon schabblar åt dig så att du får minuspoäng. Här hade vi mer såna som vi kan plocka bort. Vi hade mer sån. Här hade vi ett bröd till. Vi plockar bort... Där hade vi wild plume. Ingenting där, jag kommer bara... Okej, där, här har vi... Add to existing stack. Nu börjar vi få ordning och grejer, nu ska vi säga. Vad ska vi ha kvar i den här? Vi dumpar in... Spiceberry har jag ingen minne av att jag sett någonstans. Vi slänger in en blomma. Och i övrigt så är det lugnt. Här inne är det fortfarande mycket bara byggmaterial eller sånt där. Vi har ingenting riktigt sånt hållandes i. Och därför lägger jag tillbaka den. Och tar den platsen där. Här... dumpar jag in det blir ju lite tokigt men det blir en hyfsat organisation. Nu ska vi se. Vi dumpar in fiskar. Så mycket fiskar vi kunde. Och här fanns väl inte någon. Där hade vi ju spiceberry. Som vi la här nere va? Jag ljög. Den la vi här borta.
Hunden är ju lika kåt som vanligt, håller på att flåsa den i öronen. Fruktansvärt. Så. Korall hade vi någon mer stans, vet jag. Finns det inte möjligt att organisera alla samtidigt och bara få upp? Det hade varit helt lovely. Och då kollar vi här. Här hade vi mer sådana här spiceberries. Så vi ska kanske flytta... Och sweet pea hade vi där. Okej, vi flyttar dem. Dit. Organisera den. Majs kan inte där. Grape plockar vi ut för då har vi säkert någon annanstans. Känns som att vi borde ha hay någon annanstans också. Den hade vi där. Ingenting mer i övrigt. Ja, hunden, vi hör dig. Det var med en blomma. Nu ska vi bara kolla att vi verkligen har... Och sen, nej, då plockar vi bort... Dandelion, för den... Vi skulle lägga in den där och sen ska vi organisera och sen tar vi hit. Och här hade jag för mig att vi hade Dandelion. Perfekt. Sakta men säkert. Hade vi inga mer baguetter någonstans? Nu har jag typ varit, jag tycker vi har plundrat ganska många. Det är någon som har in och äter mitt bröd någonstans här. Eller? Nej, där hade vi brödbiten. Och då kan vi dumpa in bara resten här om man säger så. Så där någonting. Åh, vad skönt. Då var det vi ser. Bjarke äter mina brön. Barnen eller hunden? Jag vet inte vem som är kåt. Om det är det vi pratar med. Men barna kan man ju äta också. Vad läste vi på den här? Just det, 9 items. Så vi kommer plocka 9 guld items och ta med oss dit. Scared of 4 crows. Trevligt. Finns inget annat här direkt att loota eller vad det var, va? Nej, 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 nej. Jag bara kollar. Nej. De har inte kommit igång ännu. Bra, då ska vi sälja dem för vi inte har massa... Och sen springer vi nu bara raka vägen till the mining operation vi har pågående där. Ska försöka ta oss ner 5 nivåer. 5 nivåer. Minst. Vi ska till nivå 80 är det som är målet. För då får vi tag i guldet. Och det är så konstigt det här spelet. Vi måste plocka de här buskarna vi ser dem. Det är liksom gratis mat och pengar. Vi äter så lite ändå tycker jag. Så att den här killen... Ser ju lite mager ut, karaktären vi spelar, förlåt att säga. Och som vanligt att jag på en gång tappar fokus på vad jag ska göra. De äter, ha, är hunden som har ätit min baguette menar du? Jag har inga barn som äter det. Hunden, katten, glassen! 65 kommer ner till. Och nu börjar the operation här. Och just ja, du som krävdes 12 000 slag för att dö. Måste du flyga så långt varje gång? Hälsan har ökat, det är ju bra. Men jag skulle vilja att min energi ökade också. Åh, nej. Åh, en Goldor. Vad värt det. Eftersom vi ska ju så här våning 80, så vi kommer till 70 och allt sånt där och det liksom. Så att det, den här gången, om det så ska krävas att vi bara rusar igenom mot slutet, så är det det som gäller. Ja, då hade vi kunnat haft vagslagning här igen, vilken sten det var. Hur många stenar det krävs för att komma? Ta hissen till 69an. Den är trevlig. Kanske hade varit... Åh, där ska vi se.
Barnen som plundrar dina burar. Ah, barnen som plundrar mina burar. Tror du vi pratar om Bjarkis barn som käkade en baguette plötsligt? Jag blev lite orolig över att du hade någon så här konstiga fetischfantasier över att se Bjarkis barn snasa på en baguette liksom. Som man säger, har du en baguette i byxan är du glad att se mig liksom. Jag var ju sån som alltid sa att jag är glad att se dig. Kanske inte direkt till barn då, men... Cool. De gangbanger mig. Den där blev hackad. Topas. Borde vara guld. Jag såg att det var en annan nyans på den där stenen, så jag blev lite överlycklig. Tjena Marre! Allt är faktiskt bra, får vi säga då. Jag är lite trött, lite seg. Så som man är på kvällarna. De har jobbat en hel dag, tagit hand om alla jobbiga familjemedlemmar som kräver uppmärksamhet på ett eller annat sätt. Så får man sitta och koppla av lite så här på kvällen. Det är så det ska vara. Nu är vi återigen här. Vadslagning över. Hur många stenar behöver jag hacka innan jag hittar den vägen ner? Kopparår. Det är bra. Det behöver vi ha mer utav. Vi har alldeles för lite koppar. Det är ju då i sånt för att vi behöver ner i de lägre grundare nivåerna för att få tag i koppar igen. Där. 12, 20. Okej, då vet vi om det. Nästa på den här nivån, om vi inte naturligt typ får tag i en nivå ner, då blir det vagt slagning. Då ska vi räkna, då ska vi göra det på riktigt. Jag vet inte hur många stenar jag räknade, hur många det var där. Nu är vi på våning 67 i alla fall. Jag skulle fiska upp den där iron ore. Solar essence. Den där räknas inte för att det är mineral, det ytterst sällan det är under mineraler. Jag har inte upplevt det än i alla fall. Dwarf scroll 2. Okej. Okay. Nu hittar vi naturligt, nu behövde ingen vadslagning bara för det. Vad hade ni kunnat vunnit? Ett påhittat ord hade ni kunnat vunnit, bara som ni vet det. Det var liksom det som stod på spel. Ett påhittat ord. Slime. Coal. Ah, jag såg att han hade laddat upp för... Nu har vi hittat två vägar ner. Vad är klockan? 3 på dagen. Det blir lite fiske idag är tänkt också. Vi ska försöka se till att få i ordning på så att vi har de fiskar vi behöver ha från hösten för att kunna göra bundles. I kommunistcentret där. Det är lite av målet. Idag. Få koll på det. Få dagar att gå så att vi även börjar närma oss vinter. Och komma närmare guld så att vi kan börja få mer av farmen bevattnad per automatik. Mycket morötter hittar vi i fruset landskap, kan vi säga bara. Regn. I Skåne har de haft regn. Vi har haft regnat hela dagen, får låt säga. Fram tills typ nu här på kvällen, ungefär typ vid 6-7 snår någonting. Då började det kommer lite snöblandat regn och sen även då snö. Så att det har blivit, det var inte så mycket snö då, men det blåser en hel del. På våning 68. Seeds. We got ghost. Patrick Swayze. Det är ghost. Sitter och drejar med
Men det blev ingen vadslagning heller för att en fladdermus kommer ner med trappstegen ner. Oh, nej, nu. Dö! Där! Wow! En säp. Det är inte ofta vi får säp. Oj! Ni kastar massa saker omkring här. Sen checkar ni upp den också. Nej, jag tog den visst. Bra. De där svarta, jag börjar fundera på de som skuttade om man verkligen ska slå ihjäl dem. Eller om de är friendly på något sätt. Nu kommer ju säga Stupid bli ledsen idag. Över att jag inte spelar Hannah Montana som han kom in och sa att han ville se. Det är spelet jag är mest stolt över att jag har tagit 1000 gaming score på Xbox 360. Det var jobbiga tider när man hade det behovet av att jaga av de här achievements och grejer i spel. Du har ju typ guldstjärna på huvudet. Är du mycket special eller? Yes! Thermal boots. Defense immunity. Det är omvänt. Det var väl inte direkt superbra. Jag hade hoppats på att det var bättre grejer. Kol. Här hade vi någon tear. Frozen tears. Frozen geor. Just att de måste vi se till att börja hacka sönder också. Gå till blacksmith så han hackar sönder dem. Blåser som tusen här och snöat en del. Du var ju Dalarna du bodde eller något sånt där om jag har något svagt minne över att i mitt tidsbank här uppe att du har sagt. En hel del. Eller däromkring i alla fall har för mig det var. För du reagerade över att jag beskrev en dalmas exakt i detalj över hur de ser ut. Och så frågade du hur en dalkulla såg ut och du antydde då att du själv var en. Säger jag som har jävligt dåligt minne om allting förutom vissa saker. Jag vet inte varför vissa saker fastnar. Okej, nu har vi i alla fall att vi kommer till våning 70. Jag ser att klockan börjar bli mycket. Klockan är 9 på kvällen i det här spelet. Stämmer, Dalarna, du ser. Jag må vara glömsk, jag må vara snurrig, men vissa saker kommer jag ihåg. Och det är, nu hittar vi Thermal Boots där också. Men vissa saker kommer jag ihåg och det är helt makalöst. Som att Marcus tycker det är lite händer för lite i Malmö, så då brukar han åka ut till Rosengård och plantera lite saker framför dörrar så att det blir lite action. Så att han kan sitta på sin balkong och titta ut när polisen besöker Rosengård igen över att en till port har sprängts. Fast det är seriesprängare Marcus som har gjort det. Eller när han åker och tänder på en massa båtar också är också härligt. Tjena Snorre den store! Ursäkta om jag är lite seg på att se kommentarer här. Jag har ju prövat liksom en ny setup om jag säger så. Så att jag är... Master Slingshot. Men den skiter ju fullständigt i egentligen. Okej, nu känns det mer som... det här är ju lite creepy. Om jag får lov att säga. Vi har gått igen en gruva och när vi kommer till våning 71 helt plötsligt så känns det som ett fort på något sätt. Och skelett och grejer där. Nu. Nu är det ingen gruva längre. Nu är det Castle Grayskull. Bone fragment.
yes! Belöning. Okej, jag kunde visst inte göra mer där. En gold bar. Det tar ungefär en timme att springa hem, så det är väl typ det vi ska göra här nu. Vi klättrar ner och sen går vi upp en gång. Leave the mine. Tjena Kim! Hur är läget då? Denna måndagkväll. Det är riktigt nöje att springa och tutta på lite och fixa lite action i Malmö. Polisen behöver mer tillslag i Malmö tycker Marcus, och därför springer han och skapar oro så att de fortfarande har ett jobb. Kommer ihåg när jag var liten där jag växte upp. En liten by här bredvid där jag bor nu i Gnesta då. Oj. Där var det ju så att de hade deltidsbrandmän och det brann ju satans massa i skogen hela tiden. Bara släng in någonting så att vi odlar någonting. Då ska vi se. Lite sap, topaz, koppar, vinterrot. En gold bar. Nu har vi två. Frozen geo. Känns väl bone fragments slänger vi in där också. Vi försökte organisera lite här i början. Försökte göra innan allt kom igång. Och det gick väl så där egentligen. Nu letar jag bara efter utrymme för att dumpa mina skor och vara här. Den där har vi någonstans. Blackberries. Säpen har vi här inne och även mer frön. Jag hittar inte jag vart vi har dumpat. Där. Hur var morgondagen då? Cloudy with gusts of wind. Så vi pausar lite kort i så här bara. Nu är nästan alla samlade. Marre, Kim, Snorre, Bjarki, Marcus. Det är liksom stupid. Sen har vi ju liksom egentligen de flesta stammisarna här faktiskt, får lov att säga. Lite härligt kul ändå. Marduk, han kanske tycker det här spelet är skittråkigt. Han hängde ju mer när det var Dying Light 2. Kanske passar honom spelet mycket mer. Han tycker Stardew Valley. Det är för muppar kanske, jag vet inte. Jag talar om honom i tredje person här. Inte tredje person, men lägger saker i hans ord. Vi ska pausa här. Nu ska vi kolla. Fiska här. Det skulle blåsa, va? Jag ska kolla här. Rain. Wind. Spring and summer. Rain and sun. Okej. Vad är det för fiskar vi behöver ha? Vi ska kolla upp det som kommer under hösten. Vi har en river fish bundle. Det är en tiger trout. A rare hybrid trout that cannot bear offsprings of its own. River, town plus forest. Egentligen vilken tid på dygnet som helst. River fish bundle. Och det är en tiger trout. Chad är under hösten. Vår, sommar, höst. Och det ska regna. Och då är frågan, har vi chad någonstans? Då ska vi kolla, där har vi inga fiskar. Då kollar vi här då. Chad har vi. Och sen ska vi ha en catfish. Vår, höst,